Vi behöver titta på transportsystemet som helhet och öka effektiviteten genom att styra mot mer kollektivtrafik, mer gång och cykel och på godssidan styra från väg till spår och sjö. Och det krävs en väldigt många redskap för att åstadkomma det. Det handlar om hur vi bygger, framförallt hur vi bygger våra städer och tätorter. Men också självklart hur kollektivtrafiken fungerar. Vi ser ett behov av att investera i kraftfull, robust kollektivtrafik över hela landet. Priset på bränsle spelar självklart en roll och därför har regeringen infört en indexering av skatterna på bensin så att de kommer höjas varje år. Det är en del av den här lösningen och balansen mellan olika transportslag. Ja, det handlar väldigt allra mest om hur städer byggs och infrastruktur. Och där har staten en styrande roll, en uppmuntrande roll. Vi har också öppnat upp för finansiering av ny cykelinfrastruktur inom stadsmiljöavtalen. Regeringen kommer gå fram med en flygskatt så fort det bara är möjligt. Vi behöver påverka relationen mellan flyg och tåg och mellan flygtransporter och andra. Och det är inte rimligt att vi har ett transportslag som är ett skattefrälse och inte betalar skatter när alla andra gör det. Alla transportslag, alla delar av samhället måste medverka till minskningen av koldioxidutsläpp.